Hej där. Trevligt att ni kikade in. Ja, det är ju så att vi är inne i september faktiskt. Och hösten är ju på antågande. Då är det ju lägligt då att ta fram sina ficklampor. Och just en ficklampa ska vi titta på här, tänkte jag. Och det är den här pjäsen då. Det här är en ficklampa från tillverkaren Fenix. Och modellen heter RC40. Och det här är den största och kraftfullaste ficklampan som jag har. Vi kan ta lite specs på den här. Den är ungefär 30 cm lång. Vikten ligger ungefär på 1,3 kg. Ljusstyrkan på den här har ett spännvidd mellan 35 lumens på det lägsta läget och 3500 lumens på det högsta läget. Och det är fem olika styrkesteg på den här. Och vidare sen då, den här har en brinntid då, den här lampan, på 1,5 timme när man kör på högsta nivån, 3500 lumens. Och 126 timmar på den lägsta nivån, som är 35 lumens då. Och det är väldigt förnämliga siffror det här, kan jag säga. Med tanke på ficklampans prestanda. Och den här är vattenskyddad då. Den ska tåla ett vattendjup på 2 meter faktiskt, om man sänker ner den då. Och den här skickade vid ljuskäglan 710 meter enligt tillverkarens specifikationer då. Det kan man diskutera, men den har väldigt lång räckvidd, det kan jag försäkra i alla fall. Och den har en ljusintensitet den här på 126 000 candela. Så är det då. För och nackdelar med den här. Ja, nackdelarna är ju att det är en väldigt stor och tung pjäs det här. Det här är ingenting som jag tar med mig ut i skogen eller någonting sånt här. Det har jag inte. Faktiskt. Utan den här, det jag använder den här till i huvudsak, det är när jag är ute på kvällarna och går med mina hundar. Då är den här väldigt trevlig att ta med sig faktiskt. Det stora öppna vidder här bortöver så att säga, där jag brukar gå med mina hundar. Och ingen gatubelysning eller någonting. Och då är det väldigt trevligt att ha den här med sig alltså. Den lyser upp halva åkern, jag kan försäkra alltså. Jag tänkte jag skulle slå gången här lite grann så ni får titta på den. Och den är då försedd med 2 stycken knappar då. Den här, det är bara av och på alltså. Själva strömbrytaren för ficklampan. Och det här reglerar man de olika styrkestegen då. Föredömligt gjort tycker jag. Mycket enkelt att hantera den här. Så på med den här då. Nu har jag 35 lumens på då. Och så kan vi då skicka upp den här lite grann då. Och det är en kraftfull pjäs det här, det kan jag lova. Så, nummer 2 och nummer 3 och nummer 4 och 5. Nu fick jag 5 på en gång här faktiskt. Och den här är riktigt grym alltså. Jag kan göra så här. Och det är, man känner värmestrålningen riktigt ordentligt från den här alltså. Den är helt crazy alltså. Och så finns det även en strobe-funktion på den här. Då trycker man bara ner den här settingsknappen. Så ser den ut. Och jag kan försäkra att den här strobe-funktionen, det är ju en taktisk funktion på en ficklampa. Och jag kan försäkra att det här är ingen nonsens grej alltså. Det här känns, trots att jag riktar den här bort ifrån mig, så man känner av det här alltså. Definitivt. Den är brutal, kan jag lova. Riktigt ordentlig. Så är det då. Så nu är vi nere på 35. Och den här lägsta settingen, det är faktiskt fullt funktionell. Och funkar man ut och går faktiskt. Och brintiden på det här lägsta läget, det är 126 timmar. Det är väldigt mycket alltså. Och på det högsta läget 3500 lumen så räcker batteriet i 1,5 timme. Och det är väldigt bra kan jag säga. Det finns ju andra ficklampor som är uppe i den här styrkan alltså. Som är väsentligt mindre än den här ska jag säga.
Men då har de kanske en brinntid på 20 minuter på turboläget alltså. Så det är ju fördelen med den här alltså. För med den här storleken så kommer ju även fördelarna med lampan helt klart alltså. Dels är den då bestyckad med ett väldigt kraftfullt batteri som har väldigt lång brinntid. Och jag menar, de här kraftfulla ledlamporna i den här lampan är ju av ansenlig kraft. Alltså, då handlar det om att göra någonting av den ljusstyrkan helt enkelt. Och då får man ju då en riktigt ordentlig reflektor här. Som har väldigt fin utformning, tycker jag själv i alla fall. Dels har den en väldigt distinkt hotspot, den här lampan. Men ändå rejält med spillljus på sidorna alltså. Så det är definitivt inget sugrörsseende när man kör den här ute i natten alltså. Utan en ordentligt kraftfull ljuskägla alltså. Som drar iväg flera hundra meter kan jag säga. Absolut. Så står man ute på en landsväg alltså, den lyser ju upp hela vägen alltså. Och långt ut på sidorna och direkt alltså. Och räckvidden är ju riktigt, riktigt fin på den här alltså. Mm. Jag kan säga att går jag utanför dörren här och slår på den här ordentligt alltså. Det här är en lampa som väcker uppseende kan jag säga alltså. Ja, folk undrar vad det är som är på gång lite sådär. Ja. Så då är det så då. Mm. Återigen, det här är ingenting jag har med mig ut i skogen alltså. För det tycker jag den är alldeles för stor och tung för alltså. Och dessutom har jag ingen användning för den där. Det ligger liksom inte för mig att liksom ha en lampa som lyser upp halva skogen så att säga, utan jag håller ganska låg profil när jag är ute. När jag är ute i skogen har jag oftast den här med mig, min Olight R40 Seeker. Räcker gott och verkligen lova. Riktigt fin lampa det här. Så något kraftigare än den behöver jag inte faktiskt. Mm. Ja, för att gå in mer på olika användningsområden då, det här är ju en alldeles förnämlig söklampa helt enkelt. För jägare och dylikt alltså. Definitivt. Riktigt fin lampa för sådana uppdrag kan jag lova alltså. Och vad får man betala för en sån här då? Ja, det här är ingen lågprislampa kan jag säga. Utan det här är ju en ficklampa uppe i premiumklass alltså. Svenska priser på den här ligger ungefär på 3 500 kronor. Men då får man också en väldigt fin lampa för de pengarna. Det kan jag säga. Den är lite pricey, det kan jag hålla med om alltså. Men vi kan titta lite närmare på den här. Den är försedd med ordentliga kylflänsar den här. Det här är ju inget plastigt krafs alltså. Den är som min gamla cylinder på moppen ungefär. Alltså riktigt kraftiga saker det här. Mm. Och här har vi då en indikator som talar om hur mycket det är kvar på batteriet. Och den här lampan har också en funktion då som när man har den här i drift så att säga och batteristyrkan dalar efterhand då, så upprätthåller den här full ljusstyrka hela tiden ända tills batteriet är slut. Och sen har man ju den här indikatorn då som talar om när det börjar bli dags att ladda ficklampan helt enkelt. Och ladda det gör man ju bara med en sån här vanlig laddare då. Så är det då en port här som är försedd med en sån här gummiplutt som man tar bort. Så, plopp. Helt enkelt. Mm. Så funkar den. Mm. Nej, återigen, det är ju ingen lågprislampa det här, men den är ändå inte värst i klassen så att säga. Det finns ju andra high-end ficklampor alltså, som till exempel Polarion till exempel. Deras modeller som ligger i 5000 lumen klassen alltså, får man betala gott och väl över 20 000 kronor för vissa modeller. Så allting är ju relativt så att säga. De här ficklamporna från Polarion, det är ju mest, ja, det är ganska exotiska grejer kan jag säga, som alltså mest är för yrkesfolk och yrkesbruk alltså. Men jag kan säga att den här är inte mycket sämre, det tycker jag inte faktiskt. Men den här är ju mera för vanligt folk kan man säga. Jag vet inte om den kostar en del pengar, det ska sägas. Mm.
Hade planer på också att köra en uppföljande film här också någon av de närmsta dagarna, då jag kommer ta ut den här och ett par av mina andra lampor och köra dem utomhus då. Jag ska testa det lite grann, för jag vet inte om hur det fungerar med den här kameran, alltså när man är ute i mörker och lyser. Man har ju sett en del filmer på tuben och det är ju, trots att det är väldigt kraftfulla ficklampor som de demonstrerar, så är det ju, ja, det är inte mycket att se, för kameran ger inte lampan rättvisa, kan man säga. Det fungerar helt enkelt inte. Men jag ska göra ett försök i alla fall. Så får vi se. Vi kan väl titta lite närmare på den här. Vi fick väl inte se den så mycket. Som ni ser, det ger en ordentlig reflektor på den här med 4 stycken ledceller då på den här. Och det är ju ett riktigt fint hölje på den här i sån här höggradig, ja, hård eloxerad aluminium faktiskt. Återigen, det är ju en stor lampa det här alltså. Men i och med att den är så stor så får man ju också de fördelarna som det medför. Alltså med ett riktigt saftigt batteri med väldigt lång brinntid alltså. Det tycker jag själv är en stor fördel faktiskt. Och återigen, den avger väldigt mycket värme den här. Men då har den ju också ordentligt tilltagna kylflänsar den här. Den är också försedd med ett överhettningsskydd den här lampan, kan jag säga. Det är den, så man behöver inte vara rädd för att den blir överhettad då. Faktiskt. Det var bara en kortare presentation av den här lampan. Vidare då, det man får med då lite kring, det är ju en sån här axelrem faktiskt. Mycket fin kvalitet på den här, kan jag lova. Sen får man även en laddare för SIG-uttaget, så man kan ha den i bilen då. Ser ut sådär. Och så får man en sån här gummiplutt, en reserv om den där skulle förkomma eller någonting. Plus en extra O-ring i reserv då. Det är en plastlåda den här kommer med då. Ser ut så här. Ganska stabil sak. Och kartongen kan vi också titta på. Den ser ut så här. Själva ytterkartongen då. Till Fenix RC40. Nej, som sagt var, det är ju ingen nonsens ficklampa det här alltså. Men det är ju så med mig att det här är ju saker som jag prioriterar alltså. Annars hade jag aldrig köpt en sån här ja, fräsig ficklampa, om jag säger så. Det är riktigt roligt faktiskt att ha med den här ute också, kan jag säga. För att när jag är ute med hundarna då, för på kvällarna, det är fantastiskt alltså. Att kunna blåsa på den här och man ser, det är ju massor med djur ute långt ut på åkrarna efter skogskanterna då. Man ser ju allt alltså. Mycket rådjur, harar, allt möjligt sånt här som man inte skulle kunna se annars. Så den är riktigt rolig att använda faktiskt. Och då blir ju promenaden med hundarna inte så trist heller. Den här är rolig att ha med sig alltså. Det kan jag göra. Precis som jag sa, jag ska spela in en liten film. En natt, kvällsnatt. Då jag ska ta med mig några av mina lampor och försöka att demonstrera lite vad de är kapabla till. Så det återkommer jag om faktiskt i nästa film. Tackar då för att ni kikade in. Ha det så bra. Hej så länge.